Ja, det är alltså på Stars and Stripes vi samlas. Redan klockan 18.00 så börjar uppsnacket där. Dagens gäst är Andreas Elofsson. Och vi kommer att prata ordentligt inför matchen och ta upp alla ämnen. Det är hos KKN Live. Varför inte passa på att avnjuta Sunes meny medan ni ändå är där? Det finns förstås annat också. Ja, tillsammans ska vi heja fram vårt kära KK. Se nu till att du får ett bord. Boka dig på 0455-152-40 så syns vi på Stars and Stripes där vi tillsammans jobbar fram KK. Och glöm inte, du vandrar aldrig ensam, för det är vi som är KK.